Ja, men då ska vi reagera på rena rama Rolf del 3 blir det. Egentligen är avsnitt 1 avsnitt 1, men den är i tre delar. För mig kan man säga att det är avsnitt 3. För det, säsong 1, episod 1, del 3 för mig är det del avsnitt 3 då. Ja, för det är olika delar i ett avsnitt. Så vi säger att det är avsnitt 3 av säsong, ja, jag vet inte. Men videon finns i beskrivningen. Och sen har jag tyckt att jag låter förkyld göra mer när jag pratar och jag vet att jag är väldigt tjatig, men det är bara så jag är. Nu kör vi. Nu reagerar vi på rena rama Rolf. Rena rama Rolf. Rama Rolf. Nu kör vi. Okej, känn läkare. Okej. Enda människan. Ja. Nu håller han i tidningen. Han ska ju inte dö med kalvor, men det tror han. Bota mig. Oj, oj, oj. Ja. Artistisk homofobi. Okej. En riktig läkare. Ja. Okej. Bota mig. Ja, herregud. Och han då tittar på så här. Typ så. Ja. Nils Gustafsson. Här står en läkare nu. Ja, papp, papp, papp. Alltså, här är det blad. Okej, okay, det är tidningen då. Okej, okay, nu kör vi. Oj, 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 shit. Oj, nu blir det spännande. Nu blir det spännande här. Han bara gör så här. Ja. Hur tar han bara i var? Ja. Oj, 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 oj. Nu läser någon bladet. Oj. Oh. Oj, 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 oj. Oj, oj. Ja. Nu har jag en på sån här glasögon så här. Bara sånt eller någonting. Gammalt då. Halva jorden. Ja, men herregud. Ja. Wow. Ja. Ja. 60 000 kronor, men herregud. Ja, visst. Ja, shit. Och videon finns ju i beskrivningen, om du ser det här. Ja. Wow. Okej. Fruktansvärt bra artikel. Ja. Rock den här. Ja. Oj, jäklar. Det här går inte in på bild. Nej. Nej. Lyssna. En gjorde såhär. Lyssna. Okej. Ja. Hörde du? Han tar på sig en syn bara för att han ska likna en doktor. Han Nils har tagit på sig en klädsel så han ser ut som en doktor. Ja. Ja. Färja, alltså en båt då. Ja. Han gjorde så här då.
Ja, salut. Jävlar. Herregud. Ja. Okej. Ja. Ja. Vad du egentligen heter. Ja. Jaha. Oj. Oj, oj. Tror icke att du kommer undan. Säger jag som jobbar på den tidningen. Han säger, tror att du icke kommer undan. Ja. Oj, oj. Oj, oj. Jäklar. Hej, jobba. Ja, så är det ju. Sätt dig. Ja. Vad händer? Ja. Jaha. Nu fick jag inte veta det här. Oj, oj, oj. Nu får mig. Nu är det outrot. Oj, oj. Det ser så jävla fint ut ni här. Första avsnittet var typ 26 minuter. Herregud. Ja, då har vi reagerat på tre avsnitt från denna delen. En del har typ tre. Ett avsnitt har typ tre delar. Så jag vill säga att det här var avsnitt tre av del ett. Ja. Och ska vi reagera på avsnitt fyra? Yes, om vi tar. Ja. Vi får se när det blir. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna video och säga gilla. Och kommentera och prenumerera på min kanal så missar ni aldrig nästa video. Ha det så bra. Hej då.